som vi ska prata om. Niklas Laninge, psykolog, författare och föreläsare, konsult. Hur man bland annat formulerar saker och designar dem för att folk ska stanna, handla, göra som man vill. Och inte så mycket på lappar och tidningar, och, utan mer digitalt. Digitala beteenden, en verktygslåda för kundfokuserad design, som du har skrivit ihop med Niklas, med Arvid Jansson. Precis. Och ni har skrivit ett par böcker tidigare också. Ja, det här är nummer 3. Det här är nummer 3, och tidigare har ni mer riktat in er på hur man som användare och konsument kan hantera det här. Men nu har ni liksom gått... Jag höll på att säga djävulens ärenden. För vi har hört tidigare i eftermiddag här på den här scenen, vi har pratat om hur Facebook och Instagram och allehanda appar och digitala tjänster lömskt utnyttjar våra psykologiska svagheter och tillkortakommanden för att vi ska bli skärmberoende och konsumera. Och det här är ju en handbok i hur man kan göra som dem. Hur tänkte du, Niklas? Nu, ja, nej men precis. Alltså om man ska säga någonting liksom om det som de stora IT-jättarna i Silicon Valley gör, så är det ju liksom att de är på en helt annan nivå när det kommer till resurser, inte minst liksom beteendevetare och psykologer som hjälper dem att, att omsätta bland annat sånt vi skriver om i boken. Och så får man ju liksom fundera lite på vad de IT-jättarna, för deras affär är ju vitt skild från mina kunders affärer. Alltså dels så jobbar jag till 60% med offentliga aktörer. Vi ska få medborgare att göra olika beteenden. Mm. Där är det inga pengar involverade. Och sen jobbar jag mycket med bankfinans. Det är helt andra affärsmodeller än Facebook, som har en uppmärksamhetsbaserad affärsmodell. Som just jobbar med att ju mer time on site, ju mer tid i appen, desto mer annonsexponeringar och således mera pengar. Mm. Så den affärsmodellen är liksom ganska unik. Och det är inte så många här i Sverige som har lyckats liksom ha en sån stor volym när det kommer till användare. Även liksom de stora volymskaparna i Norden, Schibsted och Bonnier med liksom sina publikationer. Alltså det handlar i grund och botten om att sälja prenumerationer. Digitala prenumerationer eller lösören eller morgontidningar i pappersform och så vidare. Så de har helt andra affärsmodeller. Mm. Sen är det ju också alltså, Netflix och den typen av, de har ju någon sorts transaktion, de säljer ju inte sig på annonser, men även de är ju väldigt mycket av en uppmärksamhetsbaserad tjänst. Jag tror att det är Netflix vd som sa ju i, jag tror det var kvartalsrapporten, första kvartalet 2019, när han sa "Our biggest competitor these days is sleep." De vill ju att folk bara ska maximera antalet binge-timmar, och det finns ingen av mina kunder som ens skulle kunna drömma om den typen av volym och den typen av affärsmodeller. Så de är liksom en anomali i sammanhanget. Ja. Och för att ta ett exempel som både du och jag har erfarenhet av, vet jag, där man kunde ha lite mer hjälp av de här liksom, att jobba på de här psykologiska mekanismerna. Det är Försäkringskassan, ja. Man ska vabba och sen så kryssar man i ansök om vabbdagar, man fyller i sina dagar. Sen väntar man på pengarna. Kommer aldrig. Måste anmäla. Ja, exakt, bara sådana enkla saker. Ja, exakt. Som världen är full av. Ja, idiotgrejer. Ja, och det är ju liksom mycket det vi dels vill att folk ska liksom upptäcka när de läser boken. Om man just jobbar med att skapa digitala gränssnitt, oavsett om du säljer produkter eller ska få folk att liksom vabba rätt eller ansöka rätt om föräldrapenning. Så finns det liksom många missar man gör i sin digitala design. Typ som Försäkringskassan, alltså fram tills förra året så hade de ju just, till exempel då för nyblivna föräldrar, då skulle man då anmäla sig som förälder. Och sen så måste man då ansöka för att få pengar. Och det är liksom två steg där folk alla fastnar på steg ett. Man anmäler och sen tror man att, precis som du säger, pengarna ska komma.
Och det de gör är att man ringer till Försäkringskassans kundtjänst, och det är därför det är så lång väntetid där. För det är hundratusentals föräldrar som gör sina ärenden digitalt, men bara halvvägs. För att bli ett gränssnitt som inte tar hänsyn till att väldigt många, för väldigt många är ansök och anmäl typ synonymer. Så man fattar liksom. Nu har de åtgärdat det problemet, men världen är liksom full av dålig design. Inte minst inom liksom bland offentliga aktörer. Där ja, men vi ska få medborgare att göra saker, men gränssnitten där folk ska liksom, alltså appar eller hemsidor eller broschyrer, vad det än kan vara, är inte utformade på ett så sätt som liksom ser till de här psykologiska drivkrafterna som vi vet, känner till. Ja. Och mycket av de här psykologiska drivkrafterna, de går tillbaka i psykologihistorien till behavioristen Skinner på 20-talet. Jajamensan. Så det är inte så moderna grejer egentligen. Nej. Nej. Och alltså om man tar det, alltså Skinners, han började ju liksom forska på det här med liksom vad, inlärningsmekanismer. Vi belönar beteenden hos duvor och råttor, och då gör de samma beteende om och om igen. Kommer beteendet på lite slumpmässigt schema. Den här råttan kan liksom aldrig riktigt veta när ett knapptryck innebär en liten pellet. Det är ju liksom psykologi som alltså Las Vegas kasinon och sånt, de har ju enarmad bandit. Enarmad bandit är exakt samma psykologi. Ja. Ibland blir det vinst. Och det är nog därför, alltså jag och Arvid har ju liksom lite som policy att vi jobbar inte så mycket, vi jobbar inte med gambling och vi jobbar sällan med liksom gaming. Men de hör inte så ofta av sig heller. För jag tror att de kan de här mekanismerna så himla bra. Och deras produkter är skrämmande lättsålda. Alltså det är skrämmande lätt att liksom få folk att börja spela på någon kasinoapp eller sådär. Så de behöver nog inte våran hjälp, de har nog viktigare, allvarligare problem. Kan du dra lite av de här? För ni har ju en rad så här grundmekanismer som ni ser som de mest centrala om man ska jobba med beteendedesign digitalt. Ja men precis. Alltså, vi har ju delat in boken i så här två delar, där den ena handlar om att så här, ja, men vad finns det för insikter kring hur människor funkar, och alltså, det skulle man ju liksom kunna skriva en hel, ett helt livsverk om olika psykologiska drivkrafter, men vi börjar boken med att just prata om så här, ja, men vad vi vet om hur människors beteende format. Till exempel det här precis har sagt. Belönas ett beteende på slumpmässigt schema, så kommer det beteendet att ske igen. Och det har ju liksom Instagram och alla de uppmärksamhetsfinansierade tjänsterna, de har ju tagit det till perfektion i det att man vet aldrig riktigt vad som händer, och ibland är det roliga bilder och ibland är det inte roliga. Men det tror jag att man kan omsätta även som nyhetstidningsaktör eller att helt enkelt överraska människor lite grann. Jag har en helt egen agenda i det här samtalet, för att jag försöker sälja prenumerationer om modern psykologi. Och Niklas, du har liksom... Jag har verkligen liksom ingenting emot att få fler människor att köpa modern psykologi. Jag tror inte att det är ett val som man sen som läsare kommer ångra. Och det står jag för. Men just det här med slumpmässig belöning, det är en sån insikt. En annan insikt som vi pratar jättemycket om, det är gammal beteendeekonomisk forskning. Där det handlar om vinster och förluster. Man tror väldigt mycket att så här, för att locka folk till produkt eller få folk att göra saker, så måste vi belöna det. Om vi ska få folk att träna. Ponera att vi är en träningsapp. Då kanske vi måste erbjuda lite belöningar varje gång man har tränat, i form av billigare medlemskap eller en vattenflaska för alla som har gjort rätt och så vidare. Men där säger ju liksom decennier av forskning tvärtom, att förluster svider dubbelt så mycket som vinster smakar. Alltså vi motiveras mer av att undvika jobbiga saker än att få bra saker. Och det här har man ju omsatt på massa roliga sätt, men till exempel en studie vi tar upp i boken är ju lärare i Chicago vid en skola där man hade ett så här bonusprogram för de här lärarna. Så baserat på hur studenterna presterade på det så här federala provet, så fick man en liten bonus. Och det kan man tänka så här, men det är väl bra, folk gillar väl pengar, så om lärarna ser en pengapåse i slutet av terminen, då kommer de väl liksom bli bättre lärare. Men sen så var det några beteendeekonomer som var så här, man motiveras mer av att undvika någonting jobbigt. Betala ut bonusen i början av terminen, och sen säger ni, du kommer behöva betala tillbaka det här som lärare, om studenterna inte presterar, om de inte når de här resultaten. Och där blev det ju liksom en så här 10-gånger förbättring av de eleverna. Alltså det är lätt, det är lite banalt när man tänker på det, men samtidigt så här,
Man får folk att känna lite ägandeskap på de här pengarna. De kanske till och med satt sprätt på de här 3000 kronorna innan. Och tanken på att liksom behöva betala tillbaka det. Och det, förra veckan så träffade jag faktiskt en forskarlag. De har omsatt det här i så här stegräknings... De vill få folk att gå minst 7000 steg per dag. De gör ett experiment. Några påminner man bara om värdet av att gå 7000 steg per dag. Ni kan ju tänka sig att såklart det ger ingen effekt. Folk vet ju att man ska röra på sig. En annan grupp, de får 1,40 dollar varje dag de når sitt stegmål. Och sen har man då en grupp där man säger att man har parkerat 42 dollar i ett virtuellt konto som de får tillgång till i slutet av månaden. Varje dag de inte uppnår sitt mål, då dras det av 1,40 från den dagen. Så incitamentstrukturen är liksom egentligen densamma, men man ser när folk står inför en förlust, då börjar de ju anstränga sig. För man vill verkligen att de här 42 dollarna som man ska få i slutet av månaden är intakta. Du, jag tänker så här, eftersom vi är på bokmässan, jo, det är mycket tidningar och böcker. Mm-hmm. Storytel, då får man väl någon sån här en månad gratis, ja, eller för en krona eller så. Och så är det många, ja, tidningar som gör också. Du får första månaden gratis, yes, och sen börjar det ticka. Ja. Jag har jättemånga kunder som jobbar med sådär. För... Är inte det bra då? Eller för konsumenten, ja, så är det irriterande, för att efter 4 månader kollar man på kontoutdraget och då har man plötsligt, ja, bränt en massa pengar. Nej, för företaget är, ja, det inte... Jag ska liksom inte skvallra för mycket vilka jag jobbar med, men jättemånga av de företag som jag jobbar med har den där typen av öppningserbjudande. 30 dagar gratis, 60 dagar gratis. Sen har man ju förstås en väldigt liksom hård så kallad default i det att du aktivt måste säga att du inte vill vara prenumerant längre för att den här prenumerationen då, att det inte ska börja dras från kontot. Det var det. Alltså, jag tror att det kommer komma en lag mot det innan de kommande 5 åren, för det där är... Det är alldeles för många som glömmer bort, precis som du säger. Men ett annat problem är att liksom rabattera bort sina... Alltså, ge dem gratis. Är att då ger man folk 30 dagar eller 60 dagar på sig att på något sätt inse att allt det här de får göra gratis nu egentligen kostar. Och att värdet är, säg, 200 kronor eller 500 kronor i månaden. Och det är liksom... Det är väldigt svårt att få folk att få ut så mycket nytta av någonting som tidigare var gratis, att det ska kännas värt 500 kronor i förlust. Så jag tycker liksom man skjuter sig själv i foten. Hur ska man göra istället? Ja, men till exempel göra, alltså jag försöker verkligen vara rätt aggressiv med den här förlust. Alltså ge era kunder pengar direkt istället och gör dem inte som ni vill, det vill säga typ läser tidningen eller använder ljudboksappen eller vad nu. Så då får de betala tillbaka pengarna. Hittills är det ingen som har vågat nappa på det. Det är liksom alldeles för komplext. Jag ska prata med vår marknadschef. Ja, men testa. Men ett annat bolag som har gjort en jättebra grej i Tyskland, det är, de gör så här kortversioner av böcker. Och då har de också en prövoperiod. Men den är 7 dagar. Och de har 3000 titlar. Och så här, under de där 7 dagarna, då vet vi att folk är jättepeppade. Då vill man läsa saker. Man lägger till massa saker på sin läslista. Och efter 7 dagar, då håller man fortfarande på med appen. Och då får man frågan, ska du bli betalande medlem? Och då är motivationen fortfarande hög. Då är de så här, men shit, jag har ju sparat 10 titlar här som jag inte hunnit läsa. Men jag måste väl fortsätta. Det är en grej. Det andra tycker jag Nextory gör väldigt bra. De har en gratis prövoperiod på, jag tror att den är 60 dagar nu. Mm. Men där är det så här, okej, du får testa den här gratis i 60 dagar. Sätt upp ett läsmål. För de vet ju att ju mer man läser, desto högre sannolikhet är att man faktiskt får ut ett värde av tjänsten och att man tycker att det är värt att stanna kvar sen. Så där säger man, vad är ditt läsmål? De flesta säger, sätter 5 böcker för de här dagarna. Alla tänker att de är bättre än genomsnittet. 5 böcker på 60 dagar? Ja, ja, det är ljudböcker, det är ju, alltså, ja, eller hur? Come on. Eller hur? Sådär, ni vet vad jag pratar om. 5 böcker, alla, och sen överskattar alla sin egen förmåga, så de sätter 7 böcker som mål. Och många vill ju nå sitt mål liksom. Varje vecka blir de påmind hur nära de är sitt mål. Och då använder de tjänsten. Och när väl frågan kommer, vill du vara kvar som medlem? Jo, men de har ju fått in vanan. Så ska man ge ut någonting gratis, då måste man verkligen se till att folk får in vanan att använda tjänsten. För de flesta bara, gratis, vad skönt. Och så har de inget... skin in the game. Nej. De har liksom inget commitment i det. Vi vet att folk, alltså har man betalat för en bok så är det högre sannolikhet att man läser den än om man får den gratis av mig på stan.
För ni har liksom inte investerat någonting i det. En grej som jag tänkte på det är hur ofta när det finns olika prisalternativ som är lite luriga. Ja. Det kan handla om popcornpaket eller om tidningsprenumerationer. Decoy tror jag. Ja precis, alltså decoy-effekten. Ja, kan du berätta om det? För att det är lite lurigt. Ibland förstår man ju inte logiken i. Det finns tre prisnivåer och de är inte proportionella. Nej, men precis. Och väldigt ofta, framförallt på digitala tjänster, inte minst digitala tjänster som säljer sig till företag, så finns det ju tre erbjudanden. Ett är inte sällan gratis, ett är typ medium eller lagom eller mellanmjölk, vad man nu kallar det för. Och det lyfter man ju gärna upp att det är det mest populära. Sen finns det alltid ett så här sjuhelsikes dyrt alternativ. I engelsk kontext kallar man det ofta för så här enterprise solution. Och det kanske är så här 50 000. Och det är ju inte för att det är någon som någonsin har sålt någonting som kostar 50 000 i månaden. Bara så där liksom. Man säljer inte sådana saker på det sättet. Men det är ju en decoy-effekt, ett lockbete för att få det här valet som man vill att folk ska göra att framstå som lite mer aptitligt. Ja, det är tidningen The Economist är kända för det där, va? Hur gjorde de? Alltså från början om det är några tidningsmänniskor eller här så är det bara att kopiera. Ja, verkligen. Från början hade Economist digital prenumeration $59, print $125 och digital och print $125. Och det där har man ju sett, man har gjort liksom studier på det erbjudandet. Och det är såklart att alla väljer det där man kan få två till priset av ett. Skulle man ta bort det här mittenalternativet, det vill säga print bara $125, då väljer alla helt plötsligt det billigaste. Och nu för tiden så har ju Economist fortfarande tre erbjudanden. Digital, print och print plus digital. Alla kostar lika mycket. Och då kan man fråga sig varför säljer ni inte bara den här mittengrejen då? Det är ju samma sak. Mm. Men det är ju för att de andra funkar som lockbeten. Ja. För att ja, man vill ju ändå att folk ska ha en printtidning också kanske. Ja, ett sånt exempel. Ja. Sen, nu känns det för dåligt samvete här. Jag ska ta upp de här skräckexemplen igen. Do it. Cambridge Analytica. Så ni kommer ihåg det. Liksom, det var Facebook-data som användes för att styra väljare. Mm. Men du är inte så orolig för det där, för du tyckte de gjorde lite fel. Alltså det jag var orolig för var hur lite respekt liksom designers och utvecklare på Facebook har för de val användarna ställs inför. Ja. Så allt det här bottnade ju liksom i att fram till 2015, när ni liksom loggar in på Facebook, ni ska använda en tredjepartsapp och så använder ni ert så kallat Facebook-login. Så slipper ni ha lösenord. Det var ju smidigt, eller hur? Det ingen visste var att det man godkänner, man läser det finstilt, så står det. Det var ju att den här appen kommer få tillgång till din information, men också dina vänners information. Så vi är ju kompisar på Facebook. Jag använder det här för att logga in på Nextory. Och då får Nextory tillgång till alla dina likes och alla dina kontaktuppgifter. Och det var ju det Cambridge Analytica gjorde med de här testerna. Att de gjorde de här personlighetstesterna och hej och hå, och det är jag inte så orolig för. Men sen var det ju liksom att de kunde få tillgång till din data. Ja. Och det har ju inte du valt. Nej. Eller, du har ju valt det, men sättet som man designade var att du var tvungen att göra ett aktivt val att inte välja och dela sån data. Och det gör ju ingen. Det är ingen som gör aktiva val. Det är därför det är ingen som donerar sina organ i det här landet. För det är bara, 16% som har gjort ett aktivt val och sagt jag vill donera i mina organ. Ja. Så det är samma psykologi liksom. Men det här med att liksom göra annonser baserat på sin personlighetstyp och så, det är inte, alltså det, jag tror liksom inte det driver beteenden. Det funkar inte. Det är en av käpphästarna som du nästan får avsluta med. Nej. Det är inte vad vi tycker som spelar någon roll, eller vad vi säger att vi tycker, eller vad vi säger att vi tänker göra, utan... Ja, nej, men jag tycker liksom överlag att alltså, när man jobbar i kommersiella sammanhang, och den här är ju verkligen gjord för folk som arbetar med att skapa digitala gränssnitt, så ser att man har otrolig koll på målgruppens intention. Nej, men våra målgrupp, de värderar ditten och datten, och de vill verkligen handla ekologiskt, och det här är viktigt för dem, och hej och hå. Alltså i beslutssituationen, vare sig den är liksom när du ska blippa din biljett på spårvagnen, köpa en bok här, eller liksom köpa en digital prenumeration, då är situationen en helt annorlunda. Och det är det vi oftast förbiser.
Vi tror att folk agerar på sin intention, men situationen är så himla mycket mer avgörande. Och det är det vi försöker liksom få fram i den här boken, att har folk en intention av att till exempel köpa mer hållbara ekologiska matvaror eller resa hållbart, hjälp dem att agera på den intentionen i situationen. Men det räcker liksom inte bara att så här, ja men här är de här hållbara klimatsmarta resorna, köp dem då. Ni har ju sagt att ni vill ha dem. För situationen är en helt annorlunda. Alltså det är svårt att till exempel ändra resvanor. Okej, vi måste sluta där. Men tack Niklas Laninga. Tack så mycket. Jag står kvar där och signerar böcker. Precis. Om man vill ha en. Eller så kan man bara komma och ställa frågor. Det går också bra. Det går också bra. Ja, härligt. Ja. Tack så mycket Niklas. Tack allihopa. Och tack ni som lyssnade.